Berätta lite vad som har hänt under natten där på Södermalm. Under natten, exakt 03.43, så har vi på polisens ledningscentral fått in ett samtal om bråk på Folkungagatan på Södermalm. När polisen kommer till plats så finns det inget bråk, men man anträffar en man i 30-årsåldern skadad. Han förs till sjukhus där han avlider. Jag har inte fått bekräftat att hans anhöriga är underrättade om det. Så att vi har en man i 30-årsåldern som är avliden efter bråk på Södermalm. Teknikerna är på plats och söker och säkrar spår. Och patrullerna har pratat med de som rörde sig i området där när de var där på natten. Ja, precis Fredrik. Det är arbeten då. Här har man då vid den här McDonald's-restaurangen har man gjort en teknisk undersökning. Man spred av den här gatan som jag står på alldeles nyss när man gjorde det. Bakom den här alltså parallellgatan, då, Götgatan, där har man gjort en avspärrning. Där man också undersökt teknikerna varit på plats. Och så man då kollar, om man går längre fram på Folkungagatan då, rakt fram här, så har det också skett, eller är det också då en avspärrning där polisen och tekniker just nu är på plats och jobbar. Så det är de tre avspärrningarna som är här, och det är ett ganska koncentrerat område. Som är områden i nära anslutning till varandra, med tre platser här och där polis avspärrat och där tekniker har varit på plats för att undersöka. Det finns också några andra avspärrningar i närheten av den här platsen. Kan du säga någonting om vad man gör på de här andra avspärrningarna? Ja, man gör ju alltid avspärrningar när man anser att det kan behövas för utredningen, för tanke på att kanske ska skottas när folk ska gå till nära och köra en helgdag, så kan det förstöra och försena vår utredning. Så att har man ansett att teknikerna ska söka och säkra spår i ett område, då gör man den avspärringen så fort man kan, just för att underlätta för deras arbete. Och vi har fått uppgifter tidigare om att det är en person gripen. Vad kan du säga om detta? Ja, det stämmer. Det är en person som är gripen i det utredningsarbetet och ärendet som pågår. Jag vet endast att det är en man. Inget om någon sorts koppling eller någon eventuell då kriminell historik på den här personen? Nej, kriminella historiker är ju... Nej, det enda jag vet, som jag sa, att vi har en gripen i ärendet och att den personen är en man. Det är informationen jag har precis just nu. Finns det några uppgifter som tyder på att det kan vara flera gärningsmän eller någonting du kan berätta om? Jag vet att vi har varit där efter bråk och en avliden, och som sagt var inte helt säker på att anhöriga till den här personen är underrättade. Och vi arbetar på plats, det är nog vad jag har i ärendet.